när borgerskapet talar med sin diskreta charm om lättnad för de otursamma ringer ett alarm. Intressen ljuger sällan och vem de representerar tror det är dig de älskar. Då får herrarna gratuleras till ett välutfört arbete rörande sorts språk där vår kollektiva rätt nu blivit individens enskilda anspråk. Grattis till att styra om vår kommunikation när vi ska definiera våran egen situation. Låt oss inte säga högerbridning, låt oss hellre säga lönespridning. Låt oss nyttja ord som låter neutralt. Varför säga klassamhälle när vi kan säga mångfald istället? Med hjälp av lite nyspråk så känns det mesta bra. Och tror du är medelklass för att du inte svälter, stor grattis till dig. Varför ska vi tvista om trivialiteter när sanningarna ekar ut från marknadsminareter? Och böneropen skalla, inga vinster är för höga. Det är löneropens anspråk som är för vida för rätt och söga. Och tvivlar du på potensen hos den heliga anden, smaka då på fiskan från den osynliga handen. Jag önskar att jag hade en George Carlin-steroider att riva ner till grunden dessa nyspråksniderier. Se inte giriga direktörer, se strävsamma entreprenörer med fingertoppskänsla för att få vad de vill ha. Se inte kring gånga turordningsregeln, vi ger ungdomar vind i seglen. Att kalla det utsortering låter inte bra. Och nya ord ger möjlighet att göra sånt vi nyss visste var fel. Här finns väl inga ekonomiska antagonister, bara hedligt folk med sund moral och slämma terrorister. Att se bortom denna skygglapp lever enbart till konflikter som beslätas över till förmån för sedvänjor och plikter. Att försöka se på djupet är att kasta sig från stupet. Om du överlever är det svårt att se någon logisk väg tillbaks. Men om hjärnan är så porös att människan kan bli religiös, finns det hopp om liv i ignorans om du försöker seriöst. Varför känna sig desillusionerad när din omvärld kan formuleras så att det ger sken av ett visst rim och reson? Det är bara att kröka logiken så den passar in i mosaiken. I den himmelska arbetsmarknadsfredsäggen och min retoriken. Och tror du är medelklass för att du inte svälter, stort grattis till dig. Varför poängtera överheten när vi kan välja att se jämlikheten? Även om vissa är mer jämlika än andra, men så går det till på farmen. Vi har närt ett näringsliv i varmen som vet att svinna oss och svina så fort som de får chansen. De rikaste vill ha mer och de skiter blankt i dig och mig och er. Och varför skulle de göra något annat? Moderater blev de nya, men en diamant bryd siden klädd uppkastning är tyvende och sist bara en spya. Och kejsaren står naken och polerar vart han staken i det